För ungefär ett och ett halvt år sedan så var Kate Sivon och jag som jobbar på UHR och jag på programdagarna. Och så pratade vi lite grann om ett regeringsuppdrag som UKÄ hade fått om internationella utbildningssamarbeten. Och hur lärosätena skulle få en enkät under sommaren. Vi tyckte att det var rätt lämpligt att förvarna eftersom det var förmodligen ett rätt stort arbete och också under sommaren. Är det någon som sitter här som var med då i maj för ett och ett halvt år sedan? Ja, några. Är det någon som har varit med och tagit fram uppgifter till den här enkäten? Ja, det var en. Ja, några. Ja. Ett väldigt stort tack till er som jobbade med enkäten. Vi är väldigt tacksamma och fullt medvetna om att det där var på många håll ett väldigt stort arbete. Och vi fick också mängder av data som rapporten, alltså numera ser våra rapporter ut så här från UKÄ. Men titeln är ju, varierar ju varje gång då. Det, den enkäten och det arbete som vi gjorde med regeringsuppdraget, det blev en rapport på 150 sidor som vi lämnade till utbildningsdepartementet. Och 100 sidor var beskrivningar av lärosätenas internationella utbildningssamarbeten. Så att departementet fick rätt mycket i handen. Och det är ju mycket tack vare då det här jobbet som gjordes på lärosätena. Men då tar vi och går över till regeringsuppdraget. Så, internationella utbildningssamarbeten. Jag har valt ut några saker som jag tänkte berätta för er om. Rapporten innehåller jättemycket, så jag kan rekommendera att ni läser den. Delar. Har man bara en kvart, då kan man läsa de huvudsakliga resultaten. Har man lite mer tid, då kan man läsa 50 sidor som sammanfattar, som är liksom övergripande. Och den som är nyfiken kan ju titta vidare på lärosätets beskrivningarna. Vi fick alltså UKÄ i regleringsbrevet för 2015 från regeringen ett uppdrag att ta reda på mer om de internationella utbildningssamarbetena som lärosätena och de enskilda utbildningsanordnarna är engagerade i. Det stod i uppdraget att vi skulle arbeta tillsammans med UHR. Och bakgrunden till uppdraget var bland annat den här ändringen av högskolelagen som gjorde det möjligt att ta ut en avgift, eller för egentligen är det formulerat så, för en student att betala en avgift för utbildning. Och då för svenska studenter att göra det, studenter inom EU, EES och Schweiz. Och det här var ju en nyordning. Bakgrunden till lagändringen, den låg mycket på lärosätenas arbete genom SUHF som hade lyft frågan om problem inom Erasmus Mundus och andra samarbeten inom konsortier där det fanns studieavgifter. Även Högskoleverket och UKÄ hade uppmärksammat departementet på att det fanns problem. Och uppdraget omfattade 48 lärosäten, universitet, enskilda utbildningsanordnare. Och det var i två delar. En del handlade om att kartlägga vissa saker. Departementet ville veta hur det såg ut helt enkelt. Det var vilka internationella utbildningssamarbeten som då de här 48 högskolorna ingår i. Hur många studenter som studerade i Sverige inom dessa samarbeten. Och anledningen att jag har gjort det grönt är att det är liksom studera i Sverige, det är där fokuset ligger i det här uppdraget. Så när jag senare kommer att prata om saker, så det är hela tiden studenter i Sverige eller som studerar i Sverige som det handlar om. Och då också hur många av de studenterna som studerar i Sverige som betalar en studieavgift till det svenska lärosätet.
Och hur många av de studenterna som studerar i Sverige som betalar en studieavgift till ett utländskt lärosäte under tiden som de är pluggar i Sverige. Den andra delen var en analys som regeringen ville att vi skulle göra om påverkan då på övrigt utbildningsutbud av sån utbildning som ges inom internationella utbildningssamarbeten där studenter som läser i Sverige betalar en avgift samtidigt till ett utländskt lärosäte. Och här kan det då ingå, kanske tanken framförallt var konsortier. Men, och som hjälp på traven då, vad är ett internationellt utbildningssamarbete? Det hade regeringen beskrivit i budgetpropositionen för 2015. Så att där visste vi att det var samarbeten om gemensamma utbildningsprogram och utbytesavtal. Och ni då som tittar på mobilitetsstatistik säger att det här överensstämmer inte riktigt med hur mobilitetsstatistiken brukar redovisas. För då är det ju inresande studenter eller free movers. Det är inte uppdelat på det här viset. Och gemensamma utbildningsprogram är ju inte någonting som särskilt redovisas. För vi gick igenom det, UHR och UKÄ, och fann att den statistiken som vi hade, den täckte inte in det som regeringen ville veta. Och då återstod att göra en enkät till lärosätena. Vi försökte hålla ner de olika typerna av uppgifter. Men för att det skulle bli säga någonting så var det ändå tvungen att liksom finnas vissa frågor som förmodligen lokalt krävde handpåläggning till och med. För att det som finns om internationell studentmobilitet, det är det som SCB och vi hämtar ifrån LADOC. Och LADOC är ju studiedokumentation. Det är ju fokuserat på studenterna, inte utifrån perspektivet avtalen. Enkäterna hade fokus avtalen och avtalen, hur de såg ut och vad de rörde för någonting. Av de 48 som fick enkäten så svarade 44, alla statliga och de flesta enskilda utbildningsanordnarna. Och vi efterfrågade avgiftsuppgifter för 2014-15. Och i det materialet som vi fick in, då ska jag säga att de här siffrorna ser väldigt exakta ut, men läs dem inte så, utan det är i häradet. Därför att vi kan inte vara helt säkra på att vi har fått in allting. Dessutom så satte vi avgränsningar kring avtalen. Och jag går inte in på vad de var, för det var flera stycken och det går att läsa i rapporten. Men i alla fall, 9500 avtal om studentutbyten, och av dem var 7100 aktiva avtal. 13200 studenter som läste inom i Sverige inom de här utbytesavtalen, och det motsvarar ungefär det som vi vet från den andra statistiken. Minst 300 avtal om gemensamma utbildningsprogram har vi fått in genom enkäten. Ungefär 90% av dem är aktiva. Och anledningen att jag har sagt minst 300 är att redovisningen ser lite olika ut. Och i en del redovisningar så kan vi inte räkna antalet avtal. Men det här ger ändå en storleksuppfattning. Och 1300 studenter som läste något gemensamt program då, i Sverige det här läsåret. Av de studenterna i Sverige då, så var det 330 utbytesstudenter som betalade en avgift till ett svenskt lärosäte. Och det här var helt nytt för oss, för det ser inte vi i den statistiken som vi får via LADOC. Så det var ju jättespännande. Ungefär lika många studenter läste inom gemensamma program och betalade då en avgift till ett svenskt lärosäte. Sen fanns det en fråga där, något som regeringen var väldigt intresserad av att veta.
Och det var hur många av de studenterna som läste i Sverige som samtidigt då betalade till ett utländskt lärosäte. Där har många lärosäten svarat att man inte vet. Man kan inte få fram de här uppgifterna och man har inte möjligheter och vill inte heller fråga om det. Några har lämnat uppgifter. Och det är ju jättetacksamma för då kan vi se lite grann i alla fall. Ana någonting. Och det är något som är till hjälp när vi svarar på den där analysfrågan. Så, studieavgifterna då inom utbytesprogrammen. Det är 4 lärosäten som har tagit ut studieavgifter. Och det är Blekinge Tekniska Högskola, Mälardalens Högskola, Högskolan Väst och Lunds universitet. Och studenterna kommer från Indien, Kina, USA och Japan. Från uppgifterna så här är några av de sakerna som man kan få fram genom att göra en statistisk analys. Hälften av avtalen inom Nordiska ministerrådets olika program, de var passiva. Alltså det hade inte varit någon rörelse av studenter in eller ut inom de avtalen de senaste 3 åren. 70% av de aktiva avtalen var inom Erasmus Plus. Och det är väl ingen så där väldigt förvånad över, kan jag tänka mig, i det här rummet. 50%, ungefär hälften av avtalen som var aktiva, de handlade om utbildning på både grundnivå och avancerad nivå. Och knappt 200 avtal var fördelade på andra typer av utbyten än Erasmus Plus, bilaterala och de här programmen inom Nordiska ministerrådet. Och där har ju vi genom då uppgifterna så kan vi säga vilka de är. Och det finns i rapporten. Så jag tänker inte gå in på det om det är någon som är nyfiken bara. Så. Sen avtalen om gemensamma program. Det här är väl, tror jag, för många kanske lite nya uppgifter. En ny sammanställning. Vi har inte hittat sådana rapporter eller sammanställningar tidigare. Det vi har fått in, det är att 20 lärosäten har avtal om gemensamma program. Ja, och så var det de här minst 300 avtal. Och att hälften av avtalen rör Erasmus Mundus. Nu finns ju inte det egentligen i med Erasmus Plus, men begreppet används fortfarande. Och det är 12 stycken högskolor och universitet som har såna gemensamma program. Och det var 1300 studenter då 2014-15. KTH är de som har flest studenter inom gemensamma program. De har ungefär 600. Och Lunds universitet, Uppsala universitet och Luleås tekniska universitet har över 100 studenter som läser gemensamma program. Eller gjorde då det här läsåret. 330 studenter betalar studieavgift i Sverige. Och det var till 7 stycken olika lärosäten. Och så ser vi att det är en övervikt av män bland de som läser gemensamma program. Och det kan ju mycket väl ha att göra med vilka lärosäten det är, vad det är för utbildning. Vi har inte gått närmare in på den delen. Om vi går vidare ännu lite djupare kring gemensamma program. Erasmus Mundus, det största. Det fanns 2014-15 41 stycken gemensamma utbildningsprogram som vi fick in då i enkätsvaren. Och 35 av dem hade studenter det här läsåret. Och vid 6 av programmen så betalade alla studenterna en avgift i Sverige. Vid 7 av programmen betalade alla till ett utländskt lärosäte. Och då kan man tänka sig att här ingår det också konsortier. Och 13 program så betalade ingen student en avgift. För det är ju så att det är ju blandat. Det rörde sig
sammanlagt om drygt 500 studenter som läste inom gemensamma program Erasmus Mundus. 20% av dem betalade avgift till ett svenskt lärosäte, 25% till ett utländskt lärosäte och drygt hälften då studerade avgiftsfritt. Den här enkäten som vi skickade ut, den innehöll också 3 enkätfrågor. Och en av frågorna ställde vi särskilt för att försöka att svara på frågan om analys av påverkan på övrigt utbildningsutbud. För att det som vi såg initialt från början var att den analysfrågan var jättesvår att svara på av flera skäl. Och då tänkte vi att vi kan kanske få ett indirekt svar hur stor påverkan den här utbildningen eller utbildningar som kan ges med avgift i och med regeländringen. Hur stor betydelse det kommer att ha. Eller få, kan man ju också säga. Så att då ställde vi en direkt fråga. Avser ni att sluta avtal om internationella utbildningssamarbeten med anledning av lagändringen från 2015? 4 lärosäten svarar ja. 6 svarade eventuellt, troligen. 7 svarade att vi kommer att sluta nya avtal, men av andra skäl. Och så 19 lärosäten sa nej. Några kommenterade ungefär så, som så att lagändringen den öppnar för nya möjligheter till samarbeten. Om det är så att vi vill. Men egentligen så är incitamenten för att teckna avtal, de är andra än lagändringen. Därför att man kanske har en strategisk plan eller vad det kan vara. Sen ställde vi också en fråga om vilka möjligheter och svårigheter som man ser då med internationella utbildningssamarbeten där studieavgifter ingår. För att höra lite grann, också förstå bättre hur lärosätena ser på den här nya möjligheten eller nya regelverket, hur man ser det. Och vi fick flera svar förstås då. Jag har bara plockat ut några kommentarer på möjligheter och svårigheter. Resten kan ni läsa i rapporten. Bland annat då att den här ändringen då, den gör att andra former än rent bilateralt utbyte med universitet som inte velat skicka ut sina studenter under terminstid blir möjliga. Då till exempel study abroad och sommarskolor. En annan kommentar att Sverige har blivit ett lättare land att förstå för de internationella partneruniversiteten och aktörerna. För nu är vi lite mer lika dem, kan man tänka sig att det är innebörden av det här. Och också att de svenska lärosätena kan kräva att konsortierna beaktar nationella regler kring studieavgifter. Bland svårigheterna då, att avgifter är ett större problem för svenska studenter än för utländska studenter. Att det fortfarande är ett problem att svenska lärosäten inte får ta del av konsortiernas budgetar. Och att det komplicerar då den gemensamma administrationen och att ta på sig koordinering. Det kan också bli en obalans i antalet studenter mellan lärosäten inom ett samarbete som har olika avgiftsnivåer. Att studenterna hellre väljer då ett lärosäte där det är gratis eller låga avgifter. Och att det är fler som pluggar där då än med partner på partneruniversitet där det kostar mer. Och sen då, hur ska avgiften sättas för den gemensamma utbildningen om de ingående lärosätena har olika avgiftsnivåer? Det kan ju vara en utmaning. Den här delen då om att analysera påverkan på övrigt utbildningsutbud av den utbildningen som ges där studenter då läser i Sverige och betalar en utgift i utlandet.
Den är ju komplext. Det finns ju många faktorer som också är svåra att veta säkert hur det förhåller sig. Och det är svårt att bedöma. Så att vi tänkte att vi löser det indirekt. Det är den här frågan om intresse hos lärosätena. Och att vi också använder uppgifter. Hur ser det ut totalt? Om man tänker sig totalen av utbildningsutbud och studenter jämfört med vad man skulle kunna bedöma att de här utlandsbetalande studenterna utgör och den utbildningen. Så att vi tittade på enkätsvaren och frågan, och då var det ju som ni såg tidigare få som säger att de tänker satsa särskilt på samarbeten med avgiftsmöjlighet. Och sen så, om vi då tar, ja, man kanske kunde säga så här, ja, kanske 1000 studenter som betalar utomlands. Men det vet vi inte. Vi vet inte, jag tror ingen vet hur många de är. För att det finns så många olika skäl till att en student betalar vid ett utländskt lärosätt medan den läser här. Men ja, 1000, 2000, så även om man säger 5000. Så jämför man med totalen studenter i vårt system. Så 2013-14 så var det 400 000 studenter. Då är ju de här utlandsbetalande är ju en droppe i havet. Jämför vi kursutbudet, utbildningsutbudet, så 2013 så var det 27 600 fristående kurser och 3 600 utbildningsprogram. Och sammantaget då så gör vi bedömningen att påverkan på det övriga utbildningsutbudet av utbildning som utlandsbetalande studenter inom internationella utbildningssamarbeten läser, den är ytterst liten. Vi fick ju också reda på en del andra saker när vi jobbade med materialet och i de kontakterna som vi hade. Och vi hade också ett särskilt uppdrag, kan man säga. Utbildningsdepartementet ville väldigt gärna att vi kunde föreslå ett system för insamling av uppgifter om studenter som medan de läste inom internationella utbildningssamarbeten betalade då till ett utländskt lärosäte. Det är ju inte lätt. Och ni som sitter på lärosätena, om ni tar hem den här frågan och funderar på hur ni skulle göra, så vill ni helst inte göra det, tror jag. Och vi funderade på, skulle man kunna göra det enkäter, telefonundersökningar, men då vet vi att svarsfrekvensen är väldigt låg. Förmodligen skulle det vara ännu mer av en utmaning att få tag på de här studenterna. Ja, vi tittade på olika sätt och kom fram till att det är väldigt små chanser att det går att få fram ett material som är tillräckligt bra kvalitet på för att kunna säga någonting om det. Om det nu är så att man vill ha en regelbundenhet då i det här insamlandet. Så att vi avrådde från att försöka rigga ett sådant system. Ni som sitter här vet ju att mobilitet är ett prioriterat område politiskt, både i Sverige och i EU och längre ut också om man tänker sig i världen. Det som vi kunde konstatera var ju att den officiella statistiken inte fångar in utvecklingen på mobilitetsområdet tillräckligt väl. Jag menar bara det här att vi ser inte hur många studenter som betalar en avgift. Så att då tänker vi att UKÄ kan undersöka om statistiken kan utvecklas vad gäller att visa studenter på gemensamma program.
och avgiftsbetalande studenter inom utbildningssamarbetena. Också i det här arbetet med att samla in statistik så, eller uppgifter från lärosätena, så såg vi ju att det varierar väldigt mycket hur man har sina uppgifter. Att det kan vara så att på ett lärosäte så har man flera olika sätt, flera olika system. Och vi konstaterade då, eller konstaterade vårt intryck är, att det inte finns något gemensamt system motsvarande, vad ska jag säga, LADOC eller, ja, eller någon systematik att registrera uppgifter om internationella utbildningssamarbeten eller avtal utöver då LADOC. Och vi hade ju väldigt mycket dialog kring de här uppgifterna. Så att vi har nog ett intryck också att överhuvudtaget av många olika skäl så är det en utmaning med kvalitetssäkringen av uppgifterna. Så att om det är så att utvecklingen, att det finns ett behov av att följa utvecklingen inom internationella utbildningssamarbetena, så ser vi nog att lärosätena bör göra någonting åt de här utmaningarna. Sista bilden. Rapporten heter Internationella utbildningssamarbeten, en redovisning av regeringsuppdraget om högskolornas utbildningssamarbeten med utländska lärosäten. Och den finns på UKS webbsida. Sen kan ni få en liten, inte sneak preview, men det kommer att komma ett nytt statistiskt meddelande om internationell mobilitet. Och det kommer den 8 december. Det kommer ni också hitta på vår webbsida. Ni får gärna kontakta mig om det är så att ni funderar på någonting eller har någonting som kan göra oss klokare kring i den här frågan. Jag tror att jag säger så för att inte förstöra er eftermiddag här.